Hallå och välkommen till min nästa del. Till och med, jag tror det är femte delen. Och mitt headset har slått ihop sig. Vänta. Jag ska se om jag kan få lite bättre. Jag får fixa det till nästa avsnitt. Jag får sitta lite så här. Ah, whatever. Jag kör igång medan jag pratar om lite saker. Så, jag ska kolla vad jag har. Skaffat det var ett tag sedan jag körde på den här filen. Jag ska se. Så jag har hämtat den sången, jag har hämtat den. Hur många bottles har jag? Jag har 3 bottles. Okej, så... lite... Som ni ser och har sett i 2 avsnitt, de senaste 2 avsnitten, del 3 och 4, så har ni sett att det inte är någon facecam. Jag har ändrat lite, eftersom att... Jag kan säga att jag har som en liten paus nu på YouTube. Och... by the way, jag kommer göra en snabb liten glitch här bara för att komma så fort som möjligt dit. Det var tråkigt om jag ska liksom... Om jag ska gå en sån lång sträcka så kan jag gärna göra en glitch. Jag har på ett sätt tagit en liten paus. Och de här avsnitten tar rätt lång tid att redigera. Och de tar 3 timmar att rendera. 3 timmar. Där... Den glitchen kallas för Navidive. Det tar 3 timmar att rendera ett sånt här klipp. Så då tänkte jag att då kan jag skippa facecam. Skippa facecam och alla bakgrunder och allt sådär. Men det tar ändå lång tid att rendera i Vegas. Så tänkte jag att jag kan rendera i Camtasia / Windows Movie Maker. Även om det är professionella program kanske, så är de ändå helt okej. Fast det kommer inte bli någon redigering, för jag kan ingenting om Windows Movie Maker eller Camtasia. Da! Hoppar jag ner. Så det blir inget redigerad stuffs. Jag kommer få ta några 20 minuter långa videos. Har jag fisk? Nej, det har jag inte. Vad ska jag göra med Arm? Jag tror jag faktiskt gör så att jag visar meddelandet först och sen hämtar jag fisk. Eller i och för sig finns en glitch. Jag kan göra en glitch, men det blir inte riktigt som en... Ja, jag kan hämta en fisk i alla fall. Så har jag i alla fall den. Jag kan faktiskt även... Ja, just det. Det är så evighet, fan. Så jag hade kunnat visa en del glitch också i det här spelet, så vill ni se en del inga sådana stora liksom, så jag skippar massa tempel och massa sånt. Är det ingen let's play, då är det en Lotus glitch hela skiten. Så ja, bara hämta lite saker här. Pengar. Och jag vet inte om jag har sagt det, jag tror jag sa det i andra delen här. Men jag är ju med i Aerobotens sämsta sommar. Det är jag och en till som är
inte så mycket. Ja, men snäll. Jag har inte spelat det här så jättemycket nu. Jag är kanske lite ovan. Men i alla fall. Jag är med i Zelda sommar. Så. Får se. 5 minuter. Kommer det sista templet. Innan. Här ska man egentligen slänga in en fisk. Så om du spelar detta och kollar detta som en walkthrough liksom, då bara tar du liksom hinken och släpper ner fisken här då, och då ska han ta ett. Jag kan visa en liten snabb glitch man kan använda om man inte hämtar fisken. Oj, vad gör jag? Fel knapp. Så är den så mycket bättre. Om jag failar den här nu, då tror jag nog att jag tar vanlig. Okej. Man kan jumpslasha och sen komma i rätt tid, liksom så kommer man in ändå, men jag struntar igen. Så visar jag nu istället hur man ska göra. Så då släpper man ner fisken, så kommer stora fisken och äter upp fisken. Ja. Det här kanske kan komma upp lite mer oftare, typ kanske en per dag kanske. Då gäller det bara att jag spelar in en per dag. Nu kan jag inte göra den här saken så. Okej, jag blev träffad samtidigt som jag sköt. Så jag hade kunnat göra en glitch som skippar hela templet, för det här är nog det bästa templet jag vet. Jag tycker inte om det här templet. Så. Yes, en liten cutscene med text. Jag trycker vi bara bort för jag tror inte ni kan läsa detta ändå. Det kanske är någon som kan japanska, men. Och ni nya personer som kanske kom in för den här let's playen, så är så att jag har ett japanskt Nintendo 64 och jag har Zelda och kunnat ta en japanskt. Och jag tänkte att istället för att köra på emulator och sitta liksom där, och jag tycker inte samma känsla och sådär. Varför inte köra på Nintendo 64, så har jag den här kontrollen också spelar jag. Och jag hade kanske till och med kört på japanska på datorn också, och inte på vanligt Nintendo 64 och så. Och vad som är skillnad mellan engelska och japanska är att japanska har mindre tecken. Ja, jag kan faktiskt hämta en skulptur det här. Ifall då. Nästa. Jag tror jag kommer tillbaka. Okej, då kan jag lika gärna hämta dem. Det här kan ta lite tid. Men kom igen. Vad är det här uppe? Ska jag bara kruka? Okej, jag tror det var en ny sån. Okej, så nu ska vi upp. Problemet nu är bara att jag har ingen aning om den rätta vägen på det här templet, så jag är ledsen om ni. Så jag vill inte göra den glitchen ändå, för den kanske är lite väl för stor för att kalla sig för en small glitch. Jag vet inte riktigt. Det blir. Jag kommer ut från det här stället mycket snabbare.
Men jag vet inte. Jag tror jag måste nog ta den riktiga vägen. Problemet är att jag kan inte den riktiga vägen, så... Så det får bli... Eller, alltså... Inte helt blind är det inte. Så där är att jag aldrig kört det här templet. Men jag har inte riktigt vägen på minne. Så ja. Så ja. Jag har knappt någonting att säga nu, känns det. Ofta har jag inte träffat den. Jag kör en jävla jämstlösa. Vänta. Aj. Så jag vet inte riktigt ändå. Ja, jag har ingen aning om vilken väg jag ska ta. Jag antar att jag får ta den vanliga vägen. Så där kommer bli lite blind nästan, men inte helt blind. Nu måste komma på något att prata om. Så här kartan. Kom igen. Tror jag inte egentligen behöver henne just nu, men whatever. Så öppnas den nu. Ja, det gjorde det. Bla bla bla. Så det är mycket så här liksom att det öppnar sig. Nu öppnar den sig liksom, alltså. Här ska vi nog ha vår bikunats. Om man funkar. Eller man kan gå med i de här liksom. En till. Ja, där borta. Det är nog eller kompassen där med. Visst, jag kan hämta den. Jag har ändå inget annat att göra just nu. Så att se. 14 minuter. Ja, kommer jag hinna? Jag hoppas jag kommer hinna med dungeon innan. Innan, jag vet inte. Klippet är slut. Så, då är det en sån här, yes. Mm.
Sådär. Då ska det vara en sån kvar då. Den ska vara här borta nu. Om inte det är minibossen här då. Så ska det vara minibossen här någonstans. Okej. Okay. Nej, fel, fel. Tack. Nej, kom igen. Sådär, då dödar vi dem. Då ska det vara öppet där ute nu då. Så jag kan bara backwalka här. Sådär, och då ska det vara öppet här. Yes. Sådär. Nej, du skämtar. Jag missar. Jag tar bara de här från en stulen så jag inte behöver ta dem sen om jag ska. Sådär, då går vi vidare. Yes, nu är det minibossen och den här hatar jag. Ska se. Åh, nej, jag tror inte vi kommer hinna. Jag tror vi hinner lagom att besegra den här bossen. Men jag tror inte vi hinner. Klara ut dungeon. Så ja. Och där kommer ett stort. Så det jag har lärt mig med den här fighten är att man ska gå åt inte det hållet som taggarna går mot. Ja, motsatsen. Och ja, den här fighten är rätt mycket här. Någonting som går åt håll. Där kommer jag andra. Och det träffar han också. Kan ta bra rulla känns det. Det är egentligen de bästa och bra spår. Min tumme är i fel position. Yes, jag tror jag avslutar det här klippet här, så tack för att ni kollat, prenumerera, like, kommentera, och så ses vi i nästa klipp. Ha det gött. Hej då.